Ok, god morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det tisdag 10 november och klockan är 07.50. Jag ska börja fara nu till skolan så att jag får parkeringsplats. Men jag har nu helt enkelt sminkat mig lite. Och nu så har jag upp hår, men jag vet inte, vi får se om det, jag håller det sådär nu. Jag har en sån här topp, eller ish västgrej. Alltså det hände, han blev helt fucka, men jag får fixa sen, jag hinner inte riktigt nu. Den här kommer från Kappahl. Jag sitter en själv som här. Och jag tyckte det blev kind of nice. Sen har jag på mig en sån här, jag vet inte, ni ser ju lurvig grej för att det är kallt på morgonen. Och sen så har jag bara ett par läderbyxor från Mango. Nu så ska jag helt enkelt far iväg till skolan. Så ni får hänga med idag. Oj, alltså det är faktiskt riktigt, alltså det börjar bli vinter på riktigt nu. Alltså det är ju typ lite isigt och sådär frost och sådär. Ja, alltså snart kommer nog på riktigt vintern här. Nej men alltså wow, se vad fint. Alltså det är typ så här varje morgon, alltså det är riktigt fin liksom utsikt. Hej. Okej, så jag sitter nu då i tysta rummet. Klockan är 14.31. Så jag sitter här skitlänge. Klockan 11 så slutar jag. Och så gick jag bara och ät. Och sen så nu, ända sen typ. Alltså 11:30 då. Här sitter jag här då. Det är faktiskt riktigt länge. 3 timmar. What the fuck? Jo, men så jag har hållit på med samhällslära nu då. Men alltså jag började få typ huvudvärk och sådär. Men jag är just klar så att, men så jag ska nu efter det innan far hem. Hej Bicken! Oj, hej! Hallå! Vill inte gå in och äta? Jo. Okej, sådär, nu har jag då precis kommit hem och ja, alltså jag är skit trött. Alltså det är helt sjukt att jag var där i 3,5 timme. Alltså det kändes inte så länge, men samtidigt kändes det som att jag var där länge. Men nu är jag i alla fall helt död. Men jag tänkte också det att ifall jag tar en paus där då när man har far hem. Inte kommer jag liksom göra det hemma då. Eftersom att jag kommer vara så trött. Och jag har också varit trött hela dagen nu. För jag har sovit så lite senaste veckorna. Och i helgen så blev det inte så mycket sömn. Fast man skulle kunna tänka sig det. Men vi får liksom till Nykarleby klockan 9. Det är inte så tidigt, men när man går och sover 3 så blir det liksom 6 timmar då bara. Ja, så att jag som inte ännu sovit ut någonting och det är ju ganska skit. Så att min kropp börjar ta i nu för att jag sitter alltid upp sent på nätterna och gör YouTube. Eller som inte gör det, men eller ja, alltså jag redigerar. Och det har ni nog märkt i mina senaste vloggar, men ja. Jag hade tänkt att jag skulle, alltså ifall det är så att jag skulle behöva ta en nap. Så tänker jag att jag har tid för det liksom nu. Så därför så gör jag det direkt efter skolan. Istället för att jag kom hem och bara söla. Så att det är shit nice. Nu har jag i alla fall skolan klart.
Och vi fick börja, eller vi började på vår engelska presentation. Som jag har haft lite så här ångest för. Nej, men alltså, jag trodde att den skulle vara imorgon klar. Nej, idag klar, men när det är först en vecka dit. Så det är skitkönt och vi hittade ett riktigt bra ämne som vi ska skriva om. Men ja, så att idag så har jag nog inte så mycket mer planer nu. Jag ska, i alla fall vet jag, klockan 8:30 ska jag på den där presentationen som skulle ha varit igår men som inte blev av då. Som någon sån här på nätet jobb. Jag vet inte själv riktigt vad det är, så det är därför jag vill typ höra om det. Men jag har nog hört om det förr, som sagt, men jag förstår inte helt och hållet på det sättet. Okej, nu är jag så trött så jag babblar bara helt random shit och får inte fram några ord. Men ja, så det ska jag i alla fall 8:30. Men nu innan det så tänker jag att jag ska redigera och sådär. Och klockan är i alla fall 3:30 tror jag den var. Ja, den var där i köket så. Så jag har ju jättemycket tid kvar, vilket är skitskönt. Men så jag hinner nog ta en nap. För jag vet att jag kommer inte gå så tidigt. Alltså det är bara en grej som inte går. Så därför så behöver jag istället typ ta en nap. Jag vet att det är skit. Men alltså om jag försöker gå och sova 9-10 tiden. Alltså det känns ju som att man går och sover klockan 3 mitt på dagen. Liksom när man är pigg och sådär. Inte när man nappar det, för då brukar jag ju gå och sova den tiden. Men ja, ni fattar. Alltså det är som så ovant. Alltså jag fattar inte att när jag var liten så gick jag och sov 8. Eller jag ville inte, utan jag blev ju tvingad att göra det. Men fortfarande sjukt att man klarar av att göra det eller kunna göra det. Men ja, man behövde ju mer sömn då, så det, och det fattar jag. Men ja, nu så ska jag ner och äta någonting. För att, ja, jag behöver verkligen det så att jag inte börjar må dåligt. Alltså jag har något fel i mitt öra, jag har haft det nu i typ 2 timmar. Att det liksom, så är hjärtslag i mitt öra. Alltså det är så jobbigt. Jag kunde liksom inte koncentrera mig i slutet. Alltså det låter som riktigt högt, det är som om det skulle vara som trommor som bara dun, dun, dun. Det är inte riktigt högt, men ja, alltså så högt att det verkligen irriterar. Nja, okej, nu ska jag sluta babbla. Okej, hörni, nu är klockan så mycket som 17:14. Och jag käkar bara en pizza, eller en sån där mikropizza, för att vi ska äta chicken wings snart. Men alltså, jag tänkte ju att jag skulle redigera, men alltså jag är så himla trött och jag har skitkallt. Så jag funderar ifall jag ska ta en nap nu. För det skulle nästan vara bättre. För annars kommer jag bara söla nu och sen så kommer det ändå bli att jag inte får sova något extra i natt. Och jag kommer ändå på att imorgon så kan jag ändå redigera ena videon, så att det är som inte så stressigt. Och sen dessutom det här är ju öra-skiten, alltså. Det är något som det är från stress. Alltså inte för att jag typ känner att jag har stressigt, men ja, okej. Ja, ni ser också att mitt öra här på den här sidan är skitrött. Ja. Men jag tänker att jag ska ta bort sminke. För jag vill som inte sova med sminke på. Jag har som visa kuddar, så det är som inte så snyggt. Och just det, jag sover med ett täcke under mitt täcke. För alltså det är så skönt. Alltså det är helt sjukt. Det är så mycket skönare att ha ett täcke under som lakan också. Eller jag har ju som lakan under det, men ja, alltså det är bara så mys. För jag har som 2 tecken då när Johanna är här och sen typ då han inte är här så har jag det som ett extra lakan. Lakan. Och jag har håret här, det är inte att jag blir flint nu mitt i allt. Men ja, så nu har jag lagt upp en video och nu så ska jag ta en riktigt skön nap. Det är jobbigt alltså, jag har ju astma så springa för mig var typ det jobbiga. Hade vi träffat här typ, jag hade inte brytt. Ja, Charlie. Se, Troja. Okej, sådär, nu är det klockan 20:00. Så jag om en halvtimme börjar det där. Så att jag ska då börja liksom se på det. Ja. Så ja, så jag sover nu i alla fall en liten stund. Okej, nu är klockan liksom 20:33. Alltså skämtar hon med mig? Och så kommer det inte bli något idag heller. Aj. Alltså gud, mitt hår ser så kaos ut. Okej, så där nu är klockan 01:39. Och ja, jag hade hållit på att redigera och sådär, så nu har jag en video klart. Men ja, och det där med den där presentationen på nätet.
Så, alltså jag vet inte vad som problemet var, för att det verkar som att det nog var blev av under presentationen. Men att typ jag inte slapp in. Alltså jag har ingen aning. Alltså kaos. Men nu har jag i alla fall sett en video. Så jag blev med i någon så här Facebook-grupp. Och så kunde jag då liksom se någon så här inspelad video från en sån där presentation. Så det har jag i alla fall kollat på. Så ja, men alltså se vad mys outfit. Alltså det här kommer jag som ha på mig imorgon i skolan. Alltså 100%. Alltså inte en chans att jag kommer lägga på mig något annat. Alltså this is the shit. Nej men alltså den är så skön. Jag vet att det är Shawn Mendes här. Alltså jag är inte Shawn Mendes fan. Men alltså den här, den är så fin. Alltså jag älskar det här rosa skriket på det svarta. Men ja, nu så ska jag i alla fall gå och sova. Jag vet inte, alltså det blir nog inte så där jättemycket vloggat idag. Men så är det ibland också. Det händer inte varje dag så jättemycket saker. Eller, alltså jag gör ju saker hela tiden, men det händer inte så jättemycket. Alltså det blir inte så mycket vloggmaterial på det sättet. Okej, shit samma. Men ja, så hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte i så fall att ge den en tumme upp. Och prenumerera och lägga på notiserna. Så syns vi i min nästa video. Godnatt! Oh.